44 eller 32. En lördag delade Maja och Malcolm ut reklambroschyrer i ett bostadsområde. Mellan klockan 8 och 14 delade Maja ut 1100 broschyrer. Malcolm delade ut 900 broschyrer mellan klockan 10 och 14. Hur bör de fördela pengarna de fick för sitt arbete för att det ska bli rättvisa? Det finns två olika sätt, det beror på hur de kommer överens, antingen tiden eller hur mycket de har delat. Till exempel, Maja säger vi, jobbade från 8 till 14, det är 6 timmar och motsvarar 1100 broschyrer. Malcolm jobbade 4 timmar bara och motsvarar 900 broschyrer. Så kan man göra så här. Hur många timmar har de jobbat ihop? Det är 10 timmar. Så för Maja, om vi pratar om arbetstid, så är det, hon jobbade 6 av 10. Så har vi, om vi förkortar den med 2, så är det 3/5 skulle hon få. Och Malcolm jobbade 4 av 10, 2/5 skulle han få. Om de pratar om arbetsinsatsen. Men ibland, en är fortare än andra, så kanske Malcolm är fortare än Maja. Så ja, det säger hon, nej, enligt broschyren. Så säger de att hur många har de delat? Det är 2000. Så för Majas del har de 1100, 20, dividerar med 2000. Och då förkortar vi den, så har vi 11 tjugondelar. Och Malcolm har 900, 2000 delar. Har vi 9 tjugondelar. Så det beror på vad de ska prata med. Det får de komma överens. Oavsett så får Maja mer även här. Så jag vet inte om pengarna, till exempel de, om ni kan väl titta, vi kan väl kanske titta om de har tjänat 1000 då. Så om de har tjänat 1000, hur mycket får Maja i arbetstid? Så 1000 multiplicerar med 3/5, så har vi 400. Nej. 400 multiplicerar med, nej, 200, det blir 600. 600 kronor. Det vill säga Malcolm får 400. Men om det här då, 1000 multiplicerar med 11 tjugondelar, så är det 50, det är 55. 550. 450 för Malcolm. Så om Malcolm vet hur man räknar, så han tjänar på att gå på det här sättet. Därför att 50 multiplicerar med 11. Ja, 550. Han tjänar att kanske han jobbade fortare än Maja då.